You are never too small to make a difference. Hon är bara 16 år, men har redan fått så många mäktiga ledare att lyssna. Och inspirerats till hundratals skolstrejker världen över. Time Magazine har utsett henne till en av de 25 mest inflytelserika tonåringarna i världen. Och vid klimatmötet i Katowice så bjöds hon in för att hålla tal för bland andra FNs generalsekreterare. Jag sitter här utanför riksdagen för att jag skolstrejkar för klimatet. My name is Greta Thunberg. I am 15 years old and I'm from Sweden. You say you love your children above all else. And yet you are stealing their future. We have not come here to beg world leaders to care. We have come here to let you know that change is coming, whether you like it or not. Thank you. Hon säger obekväma sanningar men får oss att lyssna. Välkommen Greta Thunberg! Det känns fantastiskt kul att få vara här bland så många liksinnade människor som jag. Sådana som inte heller i första hand prioriterat skolan. Vi lever i en värld i desperat behov av gott ledarskap. I omvälvande och osäkra tider så krävs det modiga ledare. Ledare som vågar ta obekväma beslut. Som vet när man bör ta ett steg framåt eller några steg tillbaka. Ledare som sätter laget före jaget och som vågar sätta framtiden före nuet. Det goda ledarskapet borde finnas överallt, men det gör det inte. Så därför är det extra viktigt att vi lyfter fram och hyllar de förebilder som finns. Ni vet alla vilka jag pratar om. Vi har alla träffat dem. Eldsjälarna. I skolan, på jobbet, bland volontärer och hjälporganisationer. Och inte minst inom idrotten. Ledare som lyssnar, ledare som bryr sig, ledare som utmanar och får oss att växa. Ledare som inser vad som faktiskt måste göras, även om det som måste göras i stunden sägs vara en utopisk fantasi. Ledare som får oss att se bortom det som anses vara möjligt. Ledare som skapar nya ledare. Ni behövs nu mer än någonsin. Och de nominerade är Janne Andersson. Med fokus på kollektivet har Janne fått landslaget att slå personbästa på personbästa. Först besegrades giganten Italien i playoff. Nu ska det bli kul att se liksom hur långt det räcker. Väl i VM tog sig laget till kvartsfinal. Det är mål! Det är ett mål! Han sätter det i krysset! Under Jannes ledning har Sverige blivit en mardrömsmotståndare i världens största sport. Håkan Karlsson. Orienteringens förbundskapten har sedan han tillträdde 2011 format en framgångsrik landslagsorganisation. Jag tror ju väldigt mycket att vi tillsammans kan bygga ett prestationsklimat som gör att vi höjer varandra. 2018 fortsatte det blågula medaljregnet under Karlsson med 4 guld och 5 silver på EM och VM. Det är ju magiskt. Heja Lindholm.
Säsongen 2017-2018 är en av de bästa genom alla tider. Men mycket handlar om det här mentala kriget mellan skipprarna. Under förbundskaptenens hängivna ledarskap tog de svenska dam- och herrlandslagen silver eller guld på EM, VM och OS. Med sin stora kunskap och trygghet är Peja starkt bidragande till framgångarna. Wolfgang Pichler. Med precision, passion och noggrannhet har den svenskaste av alla tyskar tält fram en ny generation av skidskyttar i världsklass. We come with a team where everybody can make a surprise. På OS blev det 2 guld och 2 silver. Det är helt galet! Sverige går för medalj! Wolfgang har också skapat en stämning i teamet där alla känner sig som vinnare. Och vinnaren är... Janne Andersson. Janne Andersson är en temperamentsfull förbundskapten som står stadigt med fötterna i den svenska myllan. Under hans ledarskap har Sverige blivit en lagmaskin som överraskat gång på gång. Tack så jättemycket. Efter Getas fina tal innan så finns det inte så mycket mer att säga, tycker jag. För det, hon beskrev ledarskap inne på ett fantastiskt sätt. Men jag ska tacka några stycken. Jag tänkte börja med att tacka spelarna, Granen och Sebban, som är representerade här idag. Hela spelartruppen, svenska fotbollslandslaget, är verkligen ett lag som ställer upp för varandra på ett fantastiskt sätt, både på och utanför planen. Och det har gjort att vi har lyckats vinna lite matcher och ska vinna fler framöver också, är det tänkt. Tacka min kära hustru Ulrika, jag får inte glömma det. Höll på att glömma det nu. Och då blir det inte bra, kan jag säga. Det andra är ledargänget i svenska landslaget, där Peter Wettergren, min närmsta kollega. Jag brukar säga att man har ett förhållande med hustrun och ett med sin närmsta kollega. Och Peter är ju min närmsta. Fantastiskt duktig fotbollsarbete och en jävla bra människa. Ulrika är bättre, men du är hyfsad. Resten av ledargänget runt landslaget idag är människor som är kompetenta, en väldig massa energi och noll prestige. Vi ställer upp på varandra, vi gör allt för att ge spelarna alla bästa förutsättningar för att kunna prestera bra när det är dags för match. Den här delen är om alla er. Stort tack!